We're Finlandia legends, Gunilla and Finn. A woman and a dog looking for adventures abroad, just fulfilling our dreams. A vagabond at heart says a new beginning is here. So let's pack up and leave, take a break from work, drive down an unknown road. Let's sleep under the stars, park up and play in the park. We're Finlandia legends. Ja, den här lådan jag har tänkt göra åt Finn. Det är lite grova mått. Men här har vi hela sätet. Och här har vi ryggstöden. Här på det här andra sätet så har man en alltså som ett handtag man kan fälla ner. Och där finns det 2 koppar man kan sätta ner. Och jag vill gärna ha det nere. Och då betyder det ju att det är ett spann här fram till instrumentbrädan som är tomt nu. Och han tar ju upp hela bänken annars nu då. Så han ska få en egen liten låda här. Så att... ja, nu var det ju grannarna också som man skälla ut. Men här är säkerhetsbälte, den här svarta pricken. Det här är säkerhetsbälte. Där. Så att jag kommer att såga upp ett hål där så att han har ett fäste så jag kan ha säkerhetsbälte och selen där. Sen själva den här lådan så kommer jag att spänna fast runt sätet så att det sitter stabilt. Ja, så ska det vara ett ben där och så ett ben där. Så, enkelt. Och så ska det vara en kant runt cirka 20-25 centimeter runt hela. Så det har rum med en liten tunn madrass. Så blir det. Så där gott folk. Då var det en ny dag, nya möjligheter. Jag känner jag var ganska sliten efter att jag hade jobbat natt. Och jag måste konstatera att jag kanske inte är någon nattmänniska mera efter 25 år. Nu har jag skrivit en inköpslista på det jag ska ha. Virke, och så måste jag ha några fler verktyg som jag ska såga. Jag har satt laddare till mina borrmaskiner och sågen på laddning. Bara för att. Så det hinner väl ladda lite nu medan jag är borta. Och sen igår kväll hade jag ju hittat annat virke som jag hade gjort till andra saker. Som passar till hundens säng i bilen. Så att den som spar, han har. Nu får vi och handlar. Nåja hörni, nu har jag försökt börja spika ihop den här stommen av den här lilla tronen åt hunden. Det som saknas här nu då är ju sidorna och under. Det här är undersidan. Så där ska det också komma brädor under. Så nu ska jag gå till bilen och se hur den här passar. Ja men hörni, jag är ju smått överraskad här. Titta så fint det blev för lilla man. Så. Och så är det benen där som stöd. Jag ska bara sätta här under lite vinkeljärn så att det hålls. Det ska jag göra i alla. Men ja, då ska jag sitta här då. Helt perfekt. Och så här kommer ju säkerhetsbälte så jag måste ju skära ut en bit här så att det passar. Och det är ju det här jag menar. Det här sätet som jag vill ha nere, för där kan jag ha min kaffekopp och sådär. Så då kan han sitta här tryggt. Eller ligga, vad han vill. För brädorna de kommer ju komma ut här.
Så nu ska väl en schäfer ha rum där nog. Så, det är vi nöjd med. Nu ska vi sanda. Sådär. Nu har du min lilla låda här. En låda, herregud. Prata lådan här. Jag hittade någon gammal skiva som jag har nu sågat till så det passar till benen. Blev väl inte det bästa resultatet, men det är hemgjort. Då får det bli som det blir. Jag får gå ut, klockan är nästan 10 på kvällen och man ska väl vara lite tyst, så att jag får gå ut och mäta imorgon var säkerhetsbältet, var hålrummet för det ska komma. Men nu allt trä är slipat, så jag har köpt oljebets i svart. Så inte jag ska ha någonting som sticker ut inuti i färgmässigt. Så nu ska jag betsa allt trä svart, skivan får vara vit. För det går inte att måla på. Ja, men då tror jag att vi tar kvällen här. Jag har städat undan och försökt sopa golvet ganska så rent. Nu är det svarta betsen på. Det är ju meningen att man ska torka av ganska så snabbt man har målat. Men jag har inte rört det, utan jag penslade bara på och så får det torka in i trä under natten, så får jag torka bort det där imorgon. Ja, men då så. Kan det bli bättre? Nu fattas bara hunden. Welcome on board, because Finlandia legends on tour. We make every day count.